Håll gaffeln rätt, Erik. Hej, Erik. Ni talas vid efter maten, du och jag. Där som sädesfälten böja sig för vinden, och där mörkgrön granskog lyser bakom den, står den röda lilla stugan in vid grinden, som i forna tider var mitt barndoms hem. Det var sol och sommar över gröna havet.